God morgon och välkommen tillbaka till livet ombord på Europalink. Orkar inte prata så mycket utan vi käkar frukost och sen gör vi klart för ankomst i Trave. Jag vet inte hur jag hade tänkt att klä på mig. Utan vi gör bara så här. Okej, och så enkelt var det. Nu käkar vi frukost och sen förberedelsen för ankomst i Trave. Sådär, frukosten är avverkad. Nu ska vi bara sluta ge oss en kopp kaffe innan vi går ner till backen nere på bildäck och börjar förbereda lite. Känner att jag inte ville trycka upp en kamera på folk i ansiktet när man precis är nyvaken. Så att det spar vi till en annan dag. Skål! Då har vi lossat ungefär 4000 lastmeter värt av lastbilar och lite trailers på hela fartyget. Totalt har vi ungefär runt 4,5 lastdäck. Det här är mellandäck, däck nummer 5. Det är just nu typ minus 10 grader, läste jag på YR i morse här i Travemünde. Lastdäck nummer 3, där man även kommer ner, här under finns det en ramp som har kommit ner till källaren, den är öppen där just nu. Vi har lastdäck. De håller på och lossar lite trailers som står där just nu. Och sen lastdäck nummer 7, här finns, syns det ingenting, det är så mörkt, sa jag. Okej, dags att åka båt igen, vi har lastat i alla fall halvfullt. Skulle jag påstå, va? Lite plats där efter. Tajt föröver. Så, och så ska vi till backen och lägga loss och sen så full sprutt mot Malmö igen. Räknar ut att det här är dag nummer 15 ombord, vilket resulterar ungefär 15 vänder fram och tillbaka, 15 gånger i Travemünde och 15 gånger i Malmö. Ska vi se. Där, allt väl på backen, lämna kroken på andra backen och sen så får vi se vad vi fixar med. Okej, så det här är ju då källaren. Vi håller på att kolla de vattentäta dörrarna så att de är ordentligt stängda. Så att det här längst ner så är det ju extra viktigt. Eller är det just därför? Ja. Vatten fylls det här rummet i kombination med maskin. Eller delar av maskin. Så blir det inte så mycket. Nej, så att extra viktigt, ingen vatten får komma in här. Okej, välkomna till Malmö. Inte för att ni ser så mycket utav Malmö, men utan bara lastdäck som vanligt. Just nu ska vi lossa alla de här 24 trailersen. Och sen fylla upp båten och igen gå mot Travemünde. Varenda lastmeter räknas. Det ska vara... Det här är gott på plats. Ryggen är inget. Backen är inte stabil.
Hugo standby. Toppen, standby. Styrbord lägger av. Styrbord lägger av. Klappat, klart, slutlastat.